Jag tänkte så här att jag ska försöka göra en stämma till den här som jag kallar för Rättvikspolska efter frågetecken. Och frågetecknet det beror på att jag kommer inte ihåg när jag har lärt mig den. Den dök upp när jag letade efter någonting annat. Och helt plötsligt så var den där bara. Kan vara så att jag spelade den i Faders spelmålslag någon gång i slutet på 80-talet. Kan vara så. Det var i alla fall den här, va? En stämma till den. Den här går runt på, det kan väl vara fyra ackord. Det är D, det är G, det är A. Och kan vara något E-moll där i andra reprisen eventuellt. Så det, stämma borde alltså bli någonting sånt här då. Dubbelsträngar och sånt här. Det får du lägga till själv. Det är ju vissa ställen som inbjuder till det. Men tonerna i stämman är alltså E-fis, A-D, D-fis, Cis. Cis. E. A, B.
andra reprisen, Fis A. Tror jag skulle funka som en bra stämma till polska efter frågetecken. Vi får testa någon gång. Hej då!